Oj, oj, oj. Här är det mängder med människor och Hudiksvall där och Lekeberg. Och då tänkte jag att vi ska dra igång faktiskt med det här webbinariet. Klockan är 9:15 och vi kommer att hålla på här idag fram till 10:00. Och jag tänkte att jag ska börja med att hälsa er varmt välkomna, alla ni som är här idag från hela Sverige och även Åland. Jättekul att det är så många som har anmält sig och har tagit sig tid att vara med. Eftersom att det är så många, vi har knappt 1000 anmälda, så har ni som är med här avstängda kameror och mikrofoner. Men ni får väldigt, väldigt gärna ställa era frågor i frågor och svar, Q och A står det. Och vi tänker oss att vi ska hinna svara på några av de här frågorna i slutet. Och vi spelar in det här webbinariet och ni kommer att få en länk till det inspelade webbinariet till den mailadressen som ni har anmält er. Och där i kommer det också finnas en utvärdering som ni jättegärna får svara på. De här svaren använder vi för att utveckla våra webbinarier så att de blir ännu bättre. Och vi tar också gärna in önskemål på ämnen eller gäster. Och Annika Önnerlöv heter jag. Jag kommer vara moderator här idag. Men vanligtvis så jobbar jag också på Unikum i ett team där vi alla har bakgrund från förskolan och skolan. Och jag har främst jobbat i förskolan och har varit med i en massa olika situationer och mött barn och vårdnadshavare kring de här tidiga insatserna. Jag började jobba i förskolan 95 och haft många olika roller där. Jag har också varit med och tagit fram ett digitalt stöd, ett digitalt verktyg i Unikum för stödinsatser. Och de tog vi fram då tillsammans med specialpedagoger, rektorer, förskollärare, utvecklingsledare och så vidare i 6 olika kommuner. Men jag är inte huvudpersonen här idag, utan vi har en gäst med oss som är en kompetent, erfaren, legitimerad psykolog som jag vet har jobbat länge med barn och personal. Och jag hörde vår gäst på specialpedagogiska konferensen för förskolan i höstas. Och blev så glad när jag hörde dig prata där kring hur barnen kan vara involverade i de här processerna och hur de här processerna kan se ut. Jag tyckte att det lyftes på ett så fint och bra sätt. Men jag vet att Erik, du har ju också varit med och skrivit en hel del böcker, bland annat den här kring lågaffektivt bemötande, en antologi som beskriver vad lågaffektivt bemötande är för någonting, hur man kan jobba systematiskt med det i förskola, skola och i ungdomsverksamhet inom olika områden. Och jag vill hälsa dig varmt välkommen hit, Erik. Jättekul att du är med och det skulle vara härligt om du kan berätta lite mer om dig själv och vem du är. Ja men det gör jag gärna. Som du säger, jag har jobbat som psykolog i olika verksamheter, men en röd tråd har ju varit att, alltså barn och unga. Och jag har jobbat både direkt mot dem, men också alltså på senare år har det blivit mer mot personal med utbildning och handledning och också organisation. Och det är ju hemskt roligt att jobba så här, men det känns som att vilken potential det finns när man kan jobba med barn tidigt och man kan jobba i miljön runt om dem. Så jag har ju haft förmånen att vara med i lite olika projekt och levla och växa. De projekten är genomförda i Umeå kommun och i Örnsköldsviks kommun. Och det är väl lite grann om erfarenheterna därifrån som vi ska prata om idag. Just nu så jobbar jag sen, vad kan det vara, 5-6 år i eget företag och jobbar med handledning och utbildning och utveckling. Jag ser att den här bilden som är där, det är nästan som att vara med i Robinson. Man ser en bild av sig själv och ska gissa hur mycket man har gått ner i vikt. Jag ska gissa hur mycket jag har åldrats på den här bilden. Jag har ju fått gråare hår. Så. Men nog om det. Nog om mig.
Jättehärligt att du är med här idag i alla fall. Och du nämnde ju här att du har varit med och tagit fram Levla lärmiljön i Umeå och Växa i Örnsköldsviks kommun. Och jag tror att det är många som också känner till de här materialen. Jag vet att många kommuner runt om i Sverige använder dem. Och båda de här materialen innehåller ju stöd för de här processerna kring tidiga insatser i förskolan, men också metoder för att hantera de här situationerna som kan skapa olika utmaningar. Så man kan få tips på frågeställningar i processen och olika metoder. Och Levla finns ju både för skola och förskola, och Växa är då för förskolan. Och om ni som är med här idag vill veta mer om de här materialen, så berättar vi mer i slutet om hur du kan ta del av de här materialen. Och man hittar dem på webben, de flesta, inte det Växa, men vi tar det i slutet sen. Och vi kommer ju att nämna de här materialen nu också under det här webbinariet. Och jag tänkte att vi pratar här om Levla och Växa. Det är ju material som stödjer olika processer i arbete med stödinsatser. Och jag vet också att Skolinspektionen i den granskning som man gjorde av förskolors arbete med barn i behov av särskilt stöd också tog upp vikten av att man har koll på de här i arbetet med tidiga insatser. Men hur kan man då tänka och göra för att bli mer systematisk i det här arbetet? Men att arbeta systematiskt, vad är det? Hur arbetar vi? Hur tar vi oss an problemlösning i förskolan systematiskt? Alltså jag tänker att arbeta systematiskt, det tycker jag till stor del handlar om att synliggöra en arbetsprocess. Att få stöd i en arbetsprocess eller en lärandeprocess. Så när vi har jobbat med de här, tagit fram de här stödmaterialen, då har vi ju liksom lagt fokus på de här processerna som vi vill synliggöra och stötta. Och en viktig är ju när vi står inför problem, när vi ska hantera situationer som inte blir som vi vill eller så. Och det är ju inget kontroversiellt. Det finns en ganska universell, generell process att ta sig an problem. Alltså vi beskriver problemet, vi försöker förstå problemet, vi formulerar något slags önskat läge dit vi vill ta oss. Och så gör vi olika anpassningar, åtgärder, insatser för att det ska bli en skillnad. Och så gör vi någon slags avstämning. Vi utvärderar, har vi tagit oss dit? Så den processen med problemlösning har vi försökt synliggöra, men framförallt underlätta, alltså genom att skapa formulär, stöd, men också sammanställningar, banker av liksom åtgärder och anpassningar och tips på saker som man kan göra vid samlingen, vid skötbordssituationen, vid leken, i övergångar. Men jag tänker att den här processen att ta sig an problem, det genom, vad ska man säga, vi gör det här jättemånga gånger på en dag, ibland väldigt väldigt kort, vi tänker på någonting och vi agerar, och ibland så jobbar vi med den här processen över ganska lång tid. Det kan se olika ut. Det kan vara en inskolning som går trögt, det kan vara bråkigt vid cyklarna på gården. Och den här processen är väl, vad ska man säga, mer eller mindre medveten. Ibland behövs ju inte det, men ibland när det är knepigt med någonting, då behöver vi ett stöd, då behöver vi någonting systematiskt för att få hjälp. Alltså, och det, den här blåa grejen här, det är ju en person som ser ganska glad ut, men den håller ju en ledstång. Så en ledstång, alltså det är väl vad systematik handlar om, att vi får hjälp. Vi har rutiner, vi har en struktur, vi har en systematik som hjälper oss. Då får vi större chans att lyckas i den här problemlösningsprocessen. Och det är väl det vi har försökt hjälpa till med de här materialen, men det är väl det jag tänker.
De här materialen finns, men man kan ju jobba systematiskt på många olika sätt. Men jag tänker att ta sig an problemlösning systematiskt, det handlar ju om att i verksamheten bygga upp ledstänger. Så. Mm. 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 Så alltså att få ledstänger, att få rutiner, det är tacksamt, tänker jag. Det är ju som det ska ju göra, det ska inte bli ett merarbete, utan det ska vara någonting som hjälper till. En ledstång är ju en bra metafor, för att man använder ju inte alltid en ledstång. Det är tacksamt att den finns där. Ibland behöver vi använda den. Ibland kan vi springa upp eller ner för trappan i alla fall. Men det är fint att de där rutinerna och ledstängerna finns. Men sen blir ju det också, vad ska man säga, referenspunkter för oss som jobbar i förskolan, så att vi lättare kan prata, så att vi kan tänka, så att vi kan problemlösa. Vi behöver ju ett gemensamt språk för att liksom vara kreativa och komma igång. Och du har ju hört mig prata förut, Annika. Du vet att jag har en stor förkärlek för utvärdering. Jag tycker att det är så himla bra. Vi behöver få till bra utvärdering, så att vi vet liksom, när någonting funkar så vill vi veta vad det var som var bra. Och när det inte funkar så vill vi ha någonting att skruva på så att vi kan göra det. Men vi vill också ta in barnens perspektiv. Vi ska komma in lite grann på det strax. Men utvärdering blir så viktigt. Och det, att jobba systematiskt, det ska ju liksom underlätta för oss, men i synnerhet så ska det ju leda till bra saker för barnen, för det är därför vi jobbar systematiskt. Systematiskt är ett tacksamt sätt, någonting för mig som personal att luta mig mot, att hålla mig i, men framförallt så ska det ju ge positiva effekter för barnen. Så vi behöver bra utvärdering, men också dokumentation som ligger i linje med den här processen. Och där är det ju samma sak med dokumentation, den vill vi ju inte ska vara ett merarbete, en börda, utan det ska ju vara en hjälp, en katalysator kanske till och med, så att det blir tydligt och så bra som möjligt. Just det. Och där fanns ju bland annat då det här växa och levla som du har varit med och tagit fram. Och där har ju även vi på Unicum då det här digitala stödet som man kan använda också. Men du pratar om det här då med att vi ska utvärdera och att vi ska jobba systematiskt. Men vad är det då egentligen bra för? Som jag är inne på, det är ju tacksamt. Har vi en systematik, har vi ledstänger, då kommer det att vara enklare för mig som personal att jobba i problemsituationer. Men det gör vi därför att det ska gynna barnen. Det ska ju inte vara ett lotteri. Jag sätter mina barn de hamnar på avdelningen knoppen och inte på bladet. Åh, vad skönt, för att, eller hur? Vi vill att det ska vara likvärdigt. Det ska inte handla om att det ser så väldigt olika ut. Men sen tänker jag att ha en systematik, att ha ett stöd när det kommer till det. Det är problematiskt vid den här inskolningen med det här barnet. När vi sätter oss och funderar och ska ta oss an just det, så att det blir bra, då är det ju tacksamt, då behöver vi liksom komma igång, eller hur? Alltså att ibland så kan det bli, det är en väldigt stor framgångsfaktor att faktiskt komma igång och försöka problemlösa. Det ser man att det är en väldigt stor skillnad. Det kan ju, hur problemsituationer utvecklas och blir. Har vi aktiv personal som funderar och jobbar med det här, eller blir man liksom passiv och känner att man har försökt allting? Det är då det blir värre. Så att jag tänker att den här systematiken, det här stödet som vi vill få till, det ska ju göra att det blir lätt att komma igång. Så. Just det. Men det hjälper oss också att, vad ska man säga, vi vill inte uppfinna hjulet varje gång. Vi har ju en del
vad ska man säga, saker som vi jobbar med som är återkommande. Mm. Och det är ju väldigt viktigt att vi tar fasta på den kompetens och den erfarenhet som vi har. Alltså jag blev uppringd av en som jobbade på en förskola. Jag hade jobbat där tidigare, vi hade handlett och vi hade jobbat med ett barn där det var problem. Så, och det här var liksom ganska långt senare. Och jag blev uppringd och tänkte, ja, men vad ska hon säga nu, vad ska hon berätta? Och hon började berätta om ett annat barn, en annan situation. Och liksom bara berättade och sa, och nu tänker jag så här, och nu har vi jobbat så här, och nu tänker vi prova det här. Och jag liksom bara, ja men super, härligt, kör på det. Alltså, och jag säger det för att liksom illustrera att där fanns det ju en systematik. Där hade vi liksom kunnat plocka ut någonting ur det här arbetet med det här barnet. Och nu var det det här, och det kändes som att man kunde komma igång. Alltså, är du med? Då behöver man inte börja från noll varje gång. Där vill vi ju ha rutiner, dokumentation, att det ska hjälpa oss. För att det är jättemycket att hantera i en verksamhet. Det är jättemycket och vi behöver liksom ett system som stöttar upp det här. Så. Ja. Ja, det låter ju otroligt klokt att inte behöva uppfinna varje gång man ska göra det här, utan man har någon slags stödstruktur med frågeställningar och olika metoder som man kan använda sig av i andra situationer. Och det skapar väl också då en större förståelse för varandra, för vi har pratat ihop oss, så vi förstår vad vi pratar om. Låter superbra. Men ibland så kan jag ju ändå uppleva, både när jag själv jobbar i förskolan och sådär, men också när jag pratar med rektorer och specialpedagoger och pedagoger ute i förskolorna, att det kan vara ibland svårt att formulera och dokumentera så att det faktiskt blir en bra start i det här arbetet. Det kan vara lätt att fastna i vad är det barnet inte kan eller gör, eller vad är det andra inte gör, och hur kan man göra för att barnet inte ska bli problemet, utan att vi då är kreativa och att vi gör positiva och framåtsyftande beskrivningar. Ja, men du är inne på någonting jätteviktigt, och den här första ringen i den här problemlösningsprocessen när vi beskriver och förstår ett problem, det är ju jätteviktigt, för det har ju så stor påverkan på vad vi gör. Alltså en kämpig inskolning där vi förstår problemet som att det här barnet är inte redo för förskolan. Eller hur? Gör vi den problembeskrivningen, så kommer ju det få påverkan på vad vi sen gör eller inte gör. Förstår vi problemet på ett annat sätt, så kommer vi att jobba vidare i den processen på ett annorlunda vis. Men det du säger också, alltså att det finns ju jättemycket som påverkar. Det finns en massa faktorer kanske som gör att det blir svårt för det här barnet eller den här barngruppen med samlingar. Finns en massa saker som påverkar. Det kanske är faktorer i ett barns hemmiljö eller att den här barnen har en funktionsnedsättning. Men som du säger, för att vi ska kunna jobba vidare på ett konstruktivt och kreativt sätt, så är det viktigt att vi lägger fokus på rätt saker. Och då menar jag alltså sådana saker som vi faktiskt råder över, som vi kan påverka. Alltså vi kanske, absolut, vi behöver förstå barnet som helhet, men det finns ju väldigt mycket som vi faktiskt inte från vår position i förskolan kan göra någonting åt. Handen på hjärtat, så har man väl alla varit i sådana situationer när vi pratar och lägger ganska mycket energi på saker som ligger liksom utanför, att skulle det här ske, och skulle det här barnet bara få komma till barnhälsovården, eller skulle föräldrarna göra si eller så skulle det bli lättare. Och det kanske är sant, men om vi kan lägga fokus på det som faktiskt vi kan påverka i morgon och nästa vecka, då är det ju mycket lättare för oss att vara konstruktiva.
En annan sån där dikeskörning som är lätt hänt, det är ju att vi pratar om Erik 5 år som vi har på vår avdelning, och vi börjar prata om att det är problematiskt när han ska äta mellis på eftermiddagen, så blir det så här och så här. Och så sen när vi börjar beskriva det här, då lägger vi på att det är också problematiskt vid övergången från aktiviteten här till dit. Och så börjar vi lägga på, så ser vi att ja, men oj, det är mycket, mycket problem och bekymmer. Då blir det ganska svårt att närma sig det, svårt att ta sig an det. Vi behöver en ingång som kanske är specificerad och avgränsad och konkret för att kunna vara liksom lösningsorienterad. Och jag menar, varför det här är lättare sagt än gjort. Här är man hjälpt av en ledstång. Här kanske man behöver påminnas om rätt frågor i en beskrivning av en problemsituation. Så. Och en annan sak som vi verkligen inte får glömma bort, det är ju att involvera barnen. Det är ju lätt hänt. Vi är ganska fokuserade. Det är vi som ska försöka lösa det här. Vi ska försöka göra någonting åt det här. Men vi glömmer att involvera, som i det här fallet är Erik 5 år. Vi får inte riktigt med hans perspektiv, eller vi får inte honom riktigt med i den här problemlösningen. Det är ju synd. Då har vi ju en förlorad möjlighet, tänker jag. Mm. Och här har vi ju lite bilder på levla och växa här. Det tänker jag, det är väl de här stöden då som man kan ha för att fokusera på rätt saker. Mm. Precis, alltså, vi ska inte beskriva hela de här, men tanken är ju att man, när vi pratar om ett problem eller när jag funderar över ett problem, att ha de här formulären på bordet eller läsa om dem eller prata om dem hjälper ju mig att både specificera problemet, fokusera på det jag kan göra, men också hitta det här liksom, som vi kan jobba vidare med. För ingången i problemlösning är jätteviktig. Ja. Mm. Ja. Så ett positivt förhållningssätt i starten är en sån här bra sak när vi jobbar kring det här, och att vi väljer en situation och inte ser allting, utan man startar i det lilla och jobbar sig vidare, och sen att man då involverar barnet. Men det kan ju vara lättare sagt än gjort, tänker jag. Jag vet att du har pratat om det. Du pratade om Erik här, att han ska involveras. Jag vet den här specialpedagogiska konferensen. Då hade du också ett exempel med ett barn som involverades vid problem att det här barnet ville ta med sig pinnar in, till exempel. Och det står ju i barnkonventionen att barn har rätt att uttrycka sin mening och att de ska höras i alla frågor som rör barnet. Men i förskolan så är ju barnen på väldigt olika nivåer, och ibland tänker jag att det kan vara svårt faktiskt att få barnen involverade i problemlösningen, och så kan jag ibland tänka, eller jag hör ibland också att man funderar över varför de ska involveras, för vi vuxna kan ju, vi ser ju och kan väldigt många saker, så att hur kan vi verkligen involvera dem? Ja. Svaret är ja med utropstecken. Det kan vi och det bör vi göra, alltså av olika anledningar. Dels så är det ju väldigt viktigt att vi lyckas inkorporera barnets perspektiv. För det kan ju vara så att jag upplever situationen problematisk därför att det blir så stökigt och rörigt på samlingen, medan barnets problem är att jag har ett olöst problem sedan tidigare med mig in i den här situationen, och det är därför jag, är du med? Alltså vi måste, för att då behöver vi lösa båda våras problem för att det ska bli en bra lösning. Så att vi måste ju ha med det perspektivet, men sen kan vi också liksom få värdefull information. Och som du säger, det kanske är något vi inte kan förvänta oss av
av små barn, eller liksom, det är språkligt svårt att ge så mycket information för mig som barn till dig som problemlösare. Men att hitta någon slags delaktighet är viktigt i alla fall, tänker jag. För att delaktighet skapar ju engagemang. Alltså, och ska vi vara lite mer konkreta så, alltså jag menar, nu blev det på det här viset idag vid samlingen. Jag kan fundera, hur ska vi göra nästa gång? Ett äldre barn kanske jag kan fråga. Alltså, jag kanske kan prata om det liksom problemlösande. Och jag förväntar mig kanske inte att barnet ska komma med en lösning som liksom, ja, men gör så här nästa gång. Men det kan ändå finnas information där som jag får till mig. Men som du säger, det kan vara ett yngre barn. Det är väl högt satta krav att vi ska kunna ha en dialog här. Men då kan ju jag i alla fall först fundera över barnets perspektiv och försöka ta in det. Men jag kan ju också liksom synliggöra hur jag tänker. Alltså, det kanske är nästa gång på samlingen som jag kan säga, men idag så satt ju du närmast mig. Jag tyckte det var trevligt. Hur upplevde du det här? Alltså, är du med? Vi kan ändå på olika sätt försöka involvera barnen i problemlösningen. Och man kan ta olika stor del beroende på ålder. Och jag menar, det tänker jag också, det tydliggör ju att vi är ju på samma sida, vi är ju på samma lag. Vi jobbar ju allihopa här för att det ska bli trevligt och bra. Men om vi liksom gör det här tidigt på ett anpassat sätt, då kommer vi ha lättare när barnet blir lite äldre. Så. Och jag menar, när vi sen skickar barnet till förskoleklass, då har vi förhoppningsvis lärt ut en hel del strategier. Och liksom vi skickar barnen, vi lägger kunskap i deras ryggsäck om hur löser vi problem. Vad har man för erfarenheter av att lösa problem med vuxna? Alltså, jag tänker ur det perspektivet så är det jätteviktigt att vi involverar barnen. Jättekloka tankar. Tänker du att man skulle kunna involvera vårdnadshavarna här också på något sätt i det här? Eller för att på något sätt är ju barnet som är i förskolan, men det kan ju ibland vara så kanske att vårdnadshavarna vet saker som vi inte vet. Jag menar, absolut. Alltså, jag menar, vi ska inte lägga över ansvaret. Det är svårt för mig som förälder att lösa de problem som sker i förskolan. Men jag kan ju bli väldigt... jag kan tycka det är väldigt skönt att jag får höra hur ni resonerar och hur ni tänker i förskolan kring det här. Och som du säger, jag kanske har någonting att komma med. Jag kanske kan... vi är ju på samma sida som vårdnadshavarna också. Och jag kanske också kan bidra så med hur vi tänker. Så jag tänker att det är klart att vi kan involvera och informera. Och har vi ett systematiskt arbetssätt så blir det också lättare att synliggöra det här arbetet. Vilket jag tänker skapa förtroende, men också en bra dialog med vårdnadshavare är ju jättevärdefullt. Där finns det information som vi kan använda oss av. Ja. Och nu har vi ju pratat jättemycket kring involvering av vårdnadshavare och eller med barnen menar jag, och hur de här processerna, stödstrukturerna kan se ut och sådär. Men det kan ju ibland vara lite svårt att jobba kring de här olika delarna och skapa den här utvecklingen tillsammans som bidrar till att det blir konstruktivt och det blir kreativt i de diskussionerna som vi har i arbetslagen, till exempel då när man startar upp och tittar på problemet som vi nämnde lite grann tidigare. Men så hur gör vi det här i förskolan och i skolan? Jag tänker det gäller ju generellt egentligen. Ja, men i arbetet med framförallt med växelmaterialet så tillsammans med Örnsköldsviks kommun så ville vi som ta fasta på det här. Alltså att ha, alltså nu pratar ju vi om stödinsatser och problemlösning och att jobba systematiskt med det. Men det blir mycket lättare om det är tydligt vad är det vi
håller på med i olika situationer. Vad är det vi vill uppnå i hallen? Alltså, vad är det vi har för pedagogisk tanke? Om vi har möjlighet att ha pedagogiska diskussioner om det, då blir det lättare för mig att hitta min roll, min pedagogiska roll. Så att jag tänker att det är väldigt, väldigt viktigt att också prata om, ja, men vad är vi jobbar för? Vilken struktur är det vi har? Alltså, jag är ingen musiker, men jag tänker att det blir liksom lättare att vara kreativ och improvisera när vi har en struktur som vi är väldigt överens om och kan och känner till. Då är det lättare att hitta ett solo där det passar. Eller hur? Så i växa materialet så har vi lagt in som ett stöd för att ha den här typen av pedagogiska diskussioner. Jag jobbar med en kommun eller en förskola i en kommun, och vi har jobbat jättemycket, inte så mycket med liksom problem, utan jobbat istället med hur får vi till en bra hallsituation, hur får vi till bra övergångar, och ta oss an det, jobba på det viset. Men då måste vi börja med pedagogiska diskussioner. Och det är ju, ja, men det är mycket som vi säger, det är lättare sagt än gjort. Det är värdefullt att ha en referenspunkt, att ha frågor att utgå ifrån. Så det tror jag också, det vill jag också som slå ett slag för. Ja, det tror jag är ett jättestort stöd. Det märkte jag när vi jobbade kring stödinsatser i förskolan, det här digitala, att man efterfrågar mycket sånt material i förskolan. Det finns ju litteratur som man kan köpa och sådär. Men det som är positivt med det här med Levla och Växa är ju att det finns tillgängligt, att man inte behöver köpa det. Utan, och man vet också att det är kvalitetssäkrat, eftersom det är framtaget. Liksom, det är psykologer och specialpedagoger, och jag tror även pedagoger precis har varit med och tagit fram det utifrån de situationer som faktiskt finns i förskolan. Så att det materialet är ju ett jättebra, det är de här receptbanken som du brukar referera till, att man kan gå in där och faktiskt ha det som ett underlag när man diskuterar, och innan vi står i de här problemen kanske också låter bli ett bra stöd, tror jag. Det är också det här med samarbetet. Vi är ju så många som ska samarbeta kring barn, och man kommer med lite olika ingångar. Föräldrar har ju ett perspektiv, pedagoger ett annat, specialpedagog, rektor, och sen har du ju också på huvudmannanivå. Hur får man till ett bra samarbete på alla de här nivåerna? Men jag får lite grann som knyta ihop och det som jag börjar med att säga, att arbeta systematiskt innebär ju att man synliggör en arbetsprocess. Och jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt när det är tydligt och synligt vad det är vi håller på med och hur vi hanterar också när det inte går som vi vill. Då är det mycket lättare för alla som finns i det här systemet att ha förståelse för varann, att ha tillit till varann, att ha samsyn kring olika saker. Då blir det lättare att hitta sina roller. Det blir lättare att ta ansvar. För vi behöver ju liksom, vi behöver ju ansvar på alla nivåer. Eller hur? Ja. Alltså att förskolerektorn behöver ha koll på olika saker. Men ansvaret ligger inte endast där. Utan det är ju också viktigt att jag tar mitt ansvar. Så att vi liksom i hela systemet kan jobba åt samma håll. Så. Och då är väl, alltså det är väl, det är väl det jag vill säga, att tydliga kartor, ledstänger, att ha saker som hjälper mig här, referenspunkter. Det kommer att underlätta både för mig, men också, nu pratar vi om samarbete, men framförallt så kommer det att gynna barnen, och det är ju det viktigaste. Precis. Så att egentligen det som vi har pratat om här nu är att ha en systematik, att vi vet, känner till de här processerna och att vi har en gemensam bild. Det underlättar sen när vi ska arbeta med det här som skaver, där vi faktiskt kanske ibland tycker olika, men också att man har en tillit till varandra i det.
Eftersom att man jobbar, det blir en transparens i processen. Exakt, exakt. Ja, då ska jag summera lite av det som vi har pratat om. Alla de här kloka sakerna som du har sagt nu, Erik. Och dels att vi behöver kreativa och positiva ingångar i det här problemlösningsarbetet. Det gör att det blir en bra uppstart, men också att processen blir bra. Har vi en systematik så underlättar det arbetet med de här problemsituationerna och med utvecklingsarbetet. Och när vi involverar barnen så skapar det delaktighet och det ökar också engagemanget hos barnen. Och nu så tror jag att vi säkert har fått en hel del frågor, Ebba, som Erik säkert jättegärna vill svara på. Det stämmer bra. Det bara rullar in frågor här. Ja, vad härligt. Jag tar en fråga från Tina här. Har ni sett att detta lett till att det är färre barn som kommer upp som barn i behov av stöd och att det eventuellt söks mindre verksamhetsstöd till förskolorna? Jag är väl kanske egentligen fel person att svara på det. Jag har absolut sett indikationer på det här, men då jag är förtjust i formella utvärderingar så ska jag passa mig från att säga för mycket, för det är ju något som kommunerna på egen hand sen har följt upp och kollat på. Men jag har absolut sett sådana indikationer, alltså när vi lyckas komma in och få ett mer välfungerande tidigt arbete, så hoppas vi och tror att det ska få precis de effekterna som du säger. Att vi vill ju att det ska leda till att vi kan ta oss an ett problem i ett tidigt skede och jobba och komma igång. Och då tänker vi ju att det ska innebära att det blir att stödbehovet senare minskar. Men jag säger ja på den frågan, men för att få lite hårdare data då får man kolla med de kommuner som har jobbat med det här över tid. Men där jag har varit inne och jobbat med det här så är det ju den typen av effekter man har kunnat se. Men kanske framför allt, alltså nu pratar vi lite grann om långsiktiga effekter. Det som är direkta effekter, det är också alltså att personalen säger att ja, men det känns bra, det känns lite lättare, det blir liksom mindre tungt att jobba med det här. Alltså jag kommer igång mer och det blir mer tidiga insatser gjorda. Det är ju som en bra start, tycker jag. Mm. Har vi fått någon mer fråga, Emma? Ja, vi har fått frågor här kring hur man arbetat med att implementera materialet eller förslag på bra sätt att introducera materialet. Jag tänker att det rör levla och växa då. Mm. Ja, men i både i Umeå och i Örnsköldsvik så finns det ju liksom en grupp personer som har jobbat mycket med de här materialen. Det finns ju liksom in-house-experter och det är ju tacksamt när man ska implementera det här. Och det, så tror jag att även andra kommuner som har jobbat med det här har tänkt att vi behöver liksom introducera det här, vi behöver beskriva det här, vi behöver förklara det här så att alla har kännedom om det. Men sen behöver vi också kanske några personer som är lite experter, som är lite fanbärare, som man kan vända sig till och få stöd och hjälp. De här materialen är väl liksom tänkta att de ska vara enkla, att de ska ligga i linje, man ska känna igen sig i, det ska inte vara några höga trösklar. Men det är också viktigt i en implementeringsprocess att man inte bara liksom introducerar någonting. Man har en stor föreläsning och så berättar jag eller någon annan om det här materialet. Och sen tänker man att nu funkar det, nu använder man det här. Man behöver ha en mer långsiktig implementeringsstrategi. Och det kan vara att man har en grupp som är lite extra inlästa. Det kan vara att man har workshops kring det här. Det kan vara att man har... Det kan se olika ut. Men jag tror att man behöver introducera. Men sen ha en tanke om hur får vi igång det här.
materialet. Du Annika, Norrtälje är ju en kommun som har kommit igång med ett sånt här arbete. Hur vet du mer om hur de har lyckats med sin implementering? De får ihop det med Unicum, eller hur? Ja, precis den så som du beskriver det har de jobbat. Så att de har jobbat långsiktigt. Så att de har ju tagit fram väldigt tydlig struktur för hur man ska jobba med tidiga insatser i förskolan. Och det här har de jobbat med rektorer och specialpedagoger och förskollärare. Så de har satt en bra grund. Och sen har de ju förankrat materialet i förskolorna med pedagogerna. Och där är det rektorerna som har huvudansvaret för att leda och se till så att det verkligen blir till. Eller att de får till den här processen. Och där jobbar de då med växamaterialet i kombination med Unicum digitalt. Och det har de ju pratat mycket kring nu, att vid covid och sådär, det kanske man inte kan springa emellan olika förskolor och sådär, så har de haft tillgång då till sina dokumentationer och sådär digitalt, så att de har kunnat ses ändå, fast över nätet så att säga. Men alla har kunnat se dokumentationen på ett bra sätt. Men som du säger Annika, jag har varit i Norrtälje och introducerat och berättat, men sen är det ju ett jättestort arbete som har skett efteråt. Ja. Och jag tänker att det går ganska bra för dem eftersom att de har haft det. De har tagit sig an den här systematiken på flera olika nivåer. Ja. Och den här tidigare frågan där som vi fick, om man har sett att det har gett några effekter och jobba på det här sättet, det har ju då Norrtälje sagt väldigt tydligt att de har jobbat med det här nu, Växa och Unicum, drygt ett år. De hade väl börjat redan tidigare med Växa, men sen så drygt ett år med Unicum också. Och de har ju sett effekter, att det blir färre gånger som man behöver koppla in någon extern person eller jobba med handlingsplaner och så vidare, pedagogiska kartläggningar och handlingsplaner. Så att de här tidiga insatserna och den systematiken gör att det blir bättre för barnen och pedagogerna också. Absolut. Tack. Ebba, har vi någon mer? Det har vi. Det är en grupp specialpedagoger här som vill prova ett strukturerat material och sitter med både Levla och Växa och undrar vad som skiljer dem åt. Och för de ska försöka hitta något som passar dem. Det är en bra fråga. Jag tipsar dem om att kika på materialen och se vad som man gillar. Det finns väldigt stora likheter i de här materialen. Båda materialen innehåller ju liksom formulär som innehållsmässigt är väldigt lika. När det gäller att problembeskriva, att skapa ett önskat läge. Båda materialen har anpassningsbanker med tips och förslag på saker man kan göra i sin verksamhet. De har lite olika struktur mellan materialen. Sen finns det stöd för utvärdering i båda materialen. Växa har väl det här stödet för pedagogiska diskussioner som inte finns eller ser ut på samma sätt i Levla. Men det finns en stor likhet mellan de här materialen. Kika på dem, se, är det något av de här man vill använda? Eller vill man inspireras av det här och bygga upp någonting eget? Det kan man ju också göra. Men jag tänker, kika på materialen och se vad det sätter igång. Det är mitt tips till gruppen specialpedagoger. Och det var en jättebra övergång till nästa bild. Hur ska man då upptäcka, eller hur ska man då kunna förkovra sig i de här materialen? Och då är det ju så att jag ser också att någon i chatten säger att man inte når växa materialet på webben, och det stämmer. Det ligger nu mera på Örnsköldsviks intranät, men då om man kontaktar Lina Nordlander så skickar hon gärna det växa materialet. Och Levla hittar man då på levla.nu. Men sen kan man ju också då, du berättade att du har varit inne i Norrtälje och jobbat med dem. Du handleder och utbildar kring tidiga insatser och har ju också jättegod kunskap kring de här materialen. Så kontakta jättegärna Erik om du vill ha stöd och utbildning, och då finns hans
kontaktuppgifter här. Och vi skickar ju ut det här materialet sen så att ni enkelt har det tillgängligt. Och vi kommer att skicka länk till det här webbinariet, precis som jag sa. Men jag vill också flagga för att det finns en möjlighet att vinna den här boken, Lågaffektivt bemötande, på vår Facebook-sida. Så att det kommer att komma inom kort på Unikums Facebook-sida. Och vill ni ha koll på kommande webbinarier så gå in på unikum.net/webbinarier. Och vi kommer bland annat ha ett webbinarie den 3 juni om stödinsatser förskola, alltså om Unikums digitala verktyg. Och vi har också ett webbinarie om systematiskt kvalitetsarbete i förskola med Unikum den 16 juni. Kring rektorerna i Norrtälje, det finns ett webbinarium med dem som berättar om hur de arbetar med stödinsatser i förskola med stöd av Växa och Unikum. Och det hittar ni på vår blogg, blogg.unikum.net, och sök där på Så jobbar vi med stödinsatser i förskolan. Och vi kommer som sagt att skicka länken också i mejlet. Och nu ser jag att klockan är 10.01. Så jag tackar så jättemycket för mig. Och ett varmt, varmt tack till dig, Erik, för att du var med oss här idag och berättade om dina erfarenheter och kunskaper. Och jätteroligt att vi har haft så många som har varit med oss och lyssnat och ställt frågor under det här webbinariet. Tack.